Så det vill vi att ni gör idag. Titta på bilderna, kunna berätta, men också fundera över, blev allt som det skulle? Ska man först prata om bilderna och sen skriva? Man kan göra som man vill. Man kan göra både och. Det kan vara så att man kanske först vill skriva lite stödord. Eller kan det vara att man först pratar och så skriver man några stödord samtidigt. Så gör som ni tycker att det passar bäst. Använd skrivande om ni tycker att det är ett stöd, eller prata först och skriv sen. Har ni kommit igång och börjat skriva, men ni kan också hjälpas åt att ställa frågor till varandra till bilderna. Och då skulle ni kunna använda de här frågorna när ni hjälper varandra att berätta. Vem är på bilden? Vad gör personen? Var är personen? När händer det? Till exempel innan jag eller någon annan hackade löken tog jag fram skärbrädan. Kari presenterade. Lite högre. Presenterade innan, började lagade mat. I måndags maten älgfärsbiffarna och rosta rötfrukt och såsen enbart gräddssås. Faiz fräste löken i kastrullen. Han använde träsked på första bilden. Sen hon vägde köttfärs på vågen. Och sen hon blandade ingredienser för att forma köttet. Vad är det hon har här under köttfärsen? Plastfolie. Ska ni skriva till det kanske? Eftersom vi pratade om det i måndags också. Ni använder plastfolie hela tiden, tänker jag. Ja. Och det har med hygienen att göra. Ja, vi kan skriva till det på texten. Ja, då kör ni vidare. Så som sagt, ni kan ta som en liten återberättelse till varje bild. Och så turas ni om att berätta och skriva. I måndags träffades lärarna i klassrummet med klasskamrat och berättade om recept älgvarbiffar. Handlar om... Vad heter det? Vad heter biffarna? Lammbiffarna. Om ni jämför de här två biffarna, vad kan ni säga då? Det är färdig biff, det är utan färdig. Vi bara stekte för att färdiga. Men när de blir färdiga, vi lägger i ugnen, blir färdig.